Bonjour tout le monde! Cornelia heter jag och jag var i Schweiz förra året. Man pratar både franska, tyska, italienska och rättnormanska. Att lära sig ett nytt språk är verkligen något som jag varmt rekommenderar. Det är helt underbart och en fantastisk resa på vägen dit. Jag har lärt mig prata franska flytande och jag kommer gärna studera på franska i framtiden. Det är verkligen helt fantastiskt och jag rekommenderar det varmt. En annan fördel med att åka inom Europa är, förutom att lära sig tredje språk, är att man lär sig alla olikheter som finns inom de europeiska länderna. Det är inte samma sak bara för att man är i EU eller man tillhör Europa, utan det finns många olika sätt, många olika system och många olika lösningar på saker och ting. I Schweiz så var det helt fantastiska läger, superbra organiserat. Och det var vandring, det var skidåkning, allt möjligt kul. Och det var helt fantastiskt att komma en familj så nära, så nära, så nära. Och framförallt är det bra att ha nära dit, för jag har blivit mitt andra hem.